God morgon. Tja, Felicia. Hej. Vart är ni? Jag är i garaget nu. Okay. Jag får fylla till någon där i Kusuri. Laura kommer ut också. Okej, vi ses där då. Ja, vi ses där. Hej, hej. Hej. Tjena allihopa, välkomna till Marbella, nu är Vanda Lucia och Norman Frank Holmes. Vi har bestämt oss för att starta en liten YouTube-vlogg här framåt. Så vi har startat idag, vi har samlat ihop oss, jag och mina partners Josef och Felicia, Laura är med oss idag. Vi håller på att kolla till våra två projekt här i Aloha Gardens. Ett penthouse som vi precis var i och ett townhouse lite längre ner här. Vi kommer ta idag och åka runt till våra projekt. Vi ska till vårt nya villaprojekt, Villa Kalli, som vi kallar den så länge. Vi har inte döpt ännu. Inga problem, men stora åtgärder som ska göras där. Vi ska sätta igång vårt nya projekt i Andalusia Garden Club. Vi hade en original floor plan. Efter rivning så förändrades allting med pelare som vi inte visste fanns. Och allt det här ska ni få följa med på. Från början av ett projekt till en färdig produkt. Nu drar vi till Villa Kalli, tror jag. Vi gillar namnet Villa Kalli, men det är tydligen någon stor drogkartell som heter Villa Kalli. Fast det är också California, så det kanske blir Kalli oavsett. Vi ska dra igång med det här villaprojektet nu. Men ja, ni får se själva. Det är lite extrema åtgärder som måste tas då det håller mer eller mindre på att rasa ihop hela huset. Men det är sån här grejer ni ska få följa med oss på. Vi har ju funnits här nu i snart 4 år och gjort lägenheter i townhouse, villaprojekt. Just nu har vi 15 projekt igång, till och med mer. Vi har några completions som kommer här nästkommande veckor. Vi har ju också ett mäkleri, Norman Frank Holmes är ett mäkleri. Vi köper och säljer åt våra klienter. Här nere i Marbella jobbar du som både säljmäklare men köpmäklare. Ni som har sett Miglendala Listing, New York, Kalifornien, det är exakt på samma sätt man jobbar i Spanien. Lite olikt svenska konceptet. Och parallellt med det här då driver vi vårt investmentbolag. Så hoppas ni kommer gilla det här. Vad? Spanjorna. Va? Vad spanjorna? Lödla. Ja. Det betyder... God tur. God tur? Nej, god tur att ha en gecko. Jag ger dig 1000 euro om du hoppar i. 1000 euro? Nej, det är inte värt det för dig. Du får 1000 euro om du hoppar i. Det är bara content för vloggen. Alltså, jag hade ju lätt gjort det om det inte var typ mina pengar. What? But what's the next here? For now, I think 100% focus on the wall. See, right? When the wall, Now I show you the wall. Just be careful now, okay? Yeah. Play what this wall is. Ja, men du ser ju, det var det här jag nämnde. Vi ska gå upp försiktigt där sen. Här har vi lite patio. Vi ska behålla villan exakt som den är. Bara göra om allting egentligen. Men här ska vi behålla en liten patio. Bygga upp fönsterpartier så att du ser in från sovrummen. Kanske lite citronträd, lite bananpalmer. Kanske ett avokadoträd. Och går vi upp här så kommer vi till Marsten. Så här nere har vi 4 sovrum totalt. Vardagsrum, kök, uteplatsen med pool, entrén där vi ska ha lite vattenfall, lite water features. Och här har vi mastern. Kom och titta på det. Kommer bli något liknande walk-in closet, sovrum, badrum. Och här har du ändå morningshot. Och såklart en trampolin här. Här ska jag visa några andra coola saker. It's a very strange house actually. It is. Especially but when you walk out here. This is like, oh, wow. I had a patio. We're thinking about building like a terrace all over the roof, even up here. Our only focus is to take down this wall. You can see all the cracks here as well. So this is the dangerous part that we really need to fix. Tomorrow we're gonna start with that. We're gonna come back to see how it goes. So the plan, the wall down, rapido up, okay? And then after that, fuera. But then after we can do the plan. But that wall needs to go up fast, or else we have problems. All the jardin out, everything out. We put new plants. Okay. Keep the door.
We keep that door and we keep that door. Huh? Yeah, I like it too. This is nice. This door is amazing. Just that on the other side. I don't know, but keep it for now. It takes like 2 square meters to keep it. Just keep it in a corner and we make a decision later. Sick. I put it there. All right. So we have a plan here also. Good. So do it. Okay. Varför pratar jag engelska hela tiden för? Det är Josefs gamla bil och han försöker lära mig hur man kör den. Han tror att jag inte klarar av det. Och nu visar han då att jag skulle höja bilen eftersom jag skulle upp på trottoarkanten. Men det hade jag listat ut själv. Så, nu sänker vi den igen. Den villan vi precis var i, Villa Kali, kommer bli helt insane. Felicia och Josef har suttit med moodboard och den är ju till 90% satt. Jag kan visa lite inspo-bilder på vad vi har tänkt. Så där ser ni dem och något större sen, för vi väntar 12 månader så hur det blir. Men vi brukar vara väldigt lika på våra moodboards, vi har verkligen dem att utgå ifrån. Eagle Village Townhouse. Det här är ett fett projekt. All right. I like it, it looks good. Yes. Love I like it, that they are keeping it clean now. Look up there, the master. That's gonna be used for the wood for the fireplace. Mm-hmm. And this I think would be cool if you want one big open unit. Mm-hmm. Like the picture that we had. Jag ser inte att du ska liksom tända en eld här inne. Men den kan man bara klicka av och få. Det är då du kommer använda den. En eld är liksom 2 timmar. Är du okej med det, Lisa? Ja, jag är okej med det. Etanol. So then we keep it as it is? Yes. I love it. Gracias. Nu går vi in i Arco Iris. Vi är på Golden Mile, precis 5 minuter gångavstånd till Puerto Romano. Väldigt bra adress. Det här är ett projekt som jag har jobbat med i över ett år. Det har varit mycket förseningar, det har varit coronasituation. Det har varit ett ganska jobbigt bygge faktiskt, men vi är i hamn. Vi har sålt den, köparen var här förra veckan. Och vi ska gå till tillträde under nästa vecka. Så det är de här små sista sakerna vi håller på att fixa till nu. Och det är återigen snickaren som är sen. Det är alltid snickaren. Så nu ska jag träffa snickaren. Han har gjort något fel med någon vinkyl som jag måste kolla till. Vi ska se hur det går med att färdigställa trappan och mata av de sista punkterna. Sen så är vi klara. Här har vi det. Hela townhouset där. Följ med in här ska vi se. Det här är riktigt coolt. Vi har byggt in hela utedelen in i matsalen, om man säger så. Och här har vi uteplatsen med utekök, grill. Här ska bli en daybed. Solen kommer precis här nu, klockan 1. Så snart kommer den över, sen har du hela eftermiddagssolen, hela kvällssolen. Så det här blir grymt alltså. Det är ju ett av de fetaste townhouse på hela Golden Mile, absolut. Vi har också dratt el till alla träden, till olivträdet här, till palmen. Så på kvällen att du får den här tropiska känslan på terrassen. Så det här, de här palmerna på sikt sen ska ju växa upp. Så att när du står inne i köket ska de även täcka för. Och så är vardagsrummet där nere. Så du har liksom double feature. Så det här är vad vi ska fixa till här. Vi är så nära. Pardon! You wanna come down? Perfect. So countertop? Yes. One more? Yes. So good? That's it? Yes. Okay. Kom och kolla här också. Här platsbyggt av hand då. Massiv ek. Dusch, dubbelhandfat, inbyggd toalett. Tvättmaskin, torktumlare på den här sidan. Sovrum i det hörnet. Sovrum i det här hörnet. Och en stor vardagsrumhylla. Med den här featuren då som är jävligt cool. Belysning på kvällen är helt magiskt. Här kommer inte mastern. 2 meter bred säng. TV på väggen. Utedusch. Vi visste inte vad vi skulle göra med den här terrassen. Så vi bygger en dusch av den. Det här townhouset har 7 duschar totalt. Walk-in closet. Allt är handbyggt. Här leder det in till badrummet. 1, 2, 3 duschar i bara mastern. Badkopp.
dubbelhandfat och toaletten bakom hörnet här. Det är skitcoolt. Så vi har bottenvåningen med vardagsrum, badrum, två stycken sovrum, en liten uteplats. Vi har entréplan med kök, matplats och den stora terrassen. Med planschpool, utedusch. Vi har våning ett som är mastern. Och här uppe har vi penthouse som är ett till sovrum. Så det är totalt fyra sovrum. Här ska monteras en spegel. Måttad efter den här triangeln. Högt i tak. Om du går till andra sidan så kommer du se mig i duschen. Så här har vi det. Fyra våningar. Och en takterrass. Skön känsla när du känner att det är 99% klart. Sista detaljerna som ska in. Och så har vi en väldigt nöjd köpare som kommer flytta in till sommaren faktiskt. Hoppas kunna visa det igen när det är stylat och färdigt till 100%. Vi drar upp i lunch. Okej, klockan har blivit klockan 2. Vi ska vidare till ett helt nytt projekt uppe i Jardines Colgantes heter det. Ett stort townhouse, stor privat tomt, privat pool där våran investerare har tillträde nu nästa vecka. Så det här kommer ni få se nästa gång, vi hinner inte med upp dit idag. Hoppas ni gillar att se första avsnittet, början av våra projekt. Och ja, hoppas ni verkligen vill följa med oss genom de här byggena. Gillar ni det här, gillar vår kanal. Like hela avsnittet och vi ses framåt. Ha det bäst. Ciao, ciao.